Velkommen til Champions League undan omfære mellom P36 og Valletta. Dette settende dysteren. Fyrde dysteren enda jeg som har spalt over ja, Malta enda jeg 1-0 til Valletta. Så kravet til P36 i første omfære i utenførende at vinne 1-0. Det så oppførende sørst for gjennom omdyste. Og vi kommer til å tenke utelige først. Nummer 1, i malen Henry Bonello. Nummer 2, Jonathan Caruana. Nummer 3, Ian Asoparti. 6, Juan Cruz Gil. Nummer 8, Malano Santiago. Nummer 2, Roderick Brifa. Nummer 20, Federico Falcone. 23, Claudio Pani. Nummer 25, Leandro Aguirre. 26, Jonathan Alfems Romeo. Heimalige med 36 såleis manna, og i malen Tryggvi Askan. Nummer 2, Andreas Eriksen. Nummer 3, Jonas Tornes. Nummer 5, Otmar Ferre. Nummer 6, Alex Mellemgård. Nummer 8, Hurtur Askan. Nuccio, Jakoba Borg. Nummer 2, Rovaldur Jakobsen. 11, Lukas Sislevic. Nummer 20, Høgni Esteroy. Og nummer 24, Hannos Torlefsson. Så dette et B36 li, og i aller sterkaste oppstilling. Det bara malvergen Tauver Thompson som inte kan börja i det. Han av bunchen om B36-fever Atlar Sunemans tökar till hända dysten och tämma vera för det första och för i Hesson Arnon att här häva till han. Och där här var en goa spelare skitande av bunchen om. Här är Jester Dam, Peter Pedersen, Hannes Agnarsson, Bjarne Pedersen, Sebastian Pinkel och Jekvan Nolsö. Og domaren i det, han heter Romer Tarajev, han ur Estlande. Og til sjående linjevergen i Estlande. Domare Eklajare, han ur Danmark, Jens Larsen, eitir han som hevor dømt flere nekvadister og i best og dansk og dalt nu mein i Estlande, han vær alt sjåa domare han tog i dag. Och där vill vi på 36 vi ska börja distan. Leashiparen Jakob Borg ständigt jobbar för någon. Sen är ensam att jobba för någon och där blir väl till det att jag nu är lagt att centra att rätter. Då är ju så där som på 60 det jag på det ska mot dig att in i misörsklon men jag hade domar och jag kan inte ord i mig men då kan mig vi tog till resten. Bagatell. På 60 jag på någon Alex Medemgård till hört Askam åter till Malvergen. Tryggvi Askan. Och så spår ni kring hos utlaka vi skulle vanta av början här i dess någon sjående Maltesar häva i lötnet till urslutet här skulle häva och hoppa 1-0 med en besäkstredet här i ödla för de fyrdjädla sättena skulle fram att få utjavnande malen. Det som det allra sista att jag har brukt för B60 är att Malteser får ett mål till så ska B60 vi alltså skorra Troy vid malen som det här var finns här och utav att det skulle ta hänt. Sislevicher till Alex Mellemgård, långrattor till Högna Esteroy. Och att det tillhört Askan. Det ser ut som att B60 spelar vid Jakob Borg som framhärjar i det mitt fyra. Och sitter annars två fram här görs nya bunchen om Sebastian Pinkel och Jekvan Kjeden också. Är det Alex Mellemgård. Jonas Tornes. Och här hos Torlefsson, Björn, Ventusson. Och så är han tjover här, tror Malta, eller Maltes som finns här inne. Jag har alltid haft äckliga hånden, jag tror han hos jag nösna. Jag har alltid känt det så allvarligt som han ger det till. Inkast till Valletta och vi kunde vänta att här kasta bara natter till B6-3 tar vi igen Assoparti i färna vatten och den vi handlar om. Vi är bara till att vi klarar på en av en. Till nummer 23 Pani som sparkar balten alla vägen om man till Tryggva Askan. Hört Askan. Högni Esteroy. Så ser jag vid Jakob Borg här för fyrst värdes någon. Valtum vi sparkar ut och inkast till B6-3.
Jag har bara spalt i 2 minuter, men det ser gott ut upp 60. Sislevic till Jakob Borg. Nu hever man i Richnon och han vinner ett inkast till B36. Får in början här från B36. Det ser ut till att Jakob Borg får attacka till Kjolver. B36 var en senta Falk nian och i Brottstein tja Valletta. Hörde Raskan till nian här. Och Johan vill så kasta det åter till Roald som har gått inlägg och hur kommer det från honom? Där kommer in i Brottstein. Och här är så malvärgen Henry Bonello. Och han är kött av. Nu trycker vi Askham är kommande ut och ja. Börter släpper av fjärde stadla vinnen till honom. Jonas Tornesse. 60-tvaren Richard Jan var i lötene och så kunde kan vara lätta kontra. Allt det där är med som kommer upp på plats. Och god tackling här från Jonas Tornes. Sislevic till Hans Torlofsson. Åter till Sislevic. Tål i uppspel här från B6-13. Roald Jakobsen. Andreas Eriksson. Nu är det en god Elving för honom här. Inkast till Valletta. Det blir Ian Assoparty. Vi får tagga den. Hannes Torlafsson här. Hon har vinnat på snö honom. Och så är det frysbart till Valletta just det, Jakob Borg. Stornes, jag lägger passen igen mot Lukas Sislevic, färran i er och fyrs omkort, men färran till frysbarsk från estiska domaren och så i Steinvirda frysbarsk till Valletta till Jonathan Caruana som fyr omkort. Sislevic verur litjande. Hever haft ymsa skier och jar som jag var där på någon, började inte in den nya Malta men kom in sagt och i Dessnon. Och väl tacklar det av Jonas Tornes. Vi har ett längt inkast in i P6 till Brottstein. Så skulle han sätta Andreas. För den här. P6 till Brottstein börjar spela sig vid troplaggar. Och så frispark till Valletta. Och en är Vanda Miklare Stöva. Jag hade till Jonathan som vi rör. Tackla för det här från Kott. Frispark. Och han är inte mer än det. Jag hade han är ur Brasil. Och det är en god stöva från Valletta. Nu känner vi ett Brasilien men rätt så här är Nackras Lin och så. Ankrat att han blir att förna då väl att köra frisbark. Det tar han väl. Låt oss se. Så James Scott och det kommer väl mot mål och nu att och att första chansen nu ut att vi spelar ser den där vi att var lätt att lägga sig åt det här och vant ner skärven. Här har bollen in i Brottstein och så lite där en fyra och tycker vi Askham helt tror någon. Här är äckfulla när vi att Valletta läser 8-1-0 här och det är alltså haft vissa att ökt i omläsna till 2-0 sammanlagt och ganska rejält faktiskt till 3-0 till så skulle det bli 60 det att skjuta 3 mål. Jag tror att man kan säga 2,5 mål att det har lagt sig 8 så i samma att vi där finns ju ett
mål her og utover til. Men på 60 slapp vi skretsene fra Luke Frisbark som han kom i her. Nummer 22, Jonathan. På 60 vi har bare noen ord i hever, det er Anders Vere. På 60 vi som har haft balten mest. Vi ser først da 8 minutter når vi har spalt. Prøver å lenge balten igjen her nå. Jakob Borg, Jakstar Hantan. Og spiller balten over til Henry Bonello. Och där spelar Sina Mettlen och Eknar i halvån. Och så på 60 kan möta sina kontra igång. Jakob Borg vill så att vända av bollen för en efter från Hannes Torlafsson till Roald Jakobsen. Finna Sislevic nej till Lugavi. Och där får inte ordentliga rota bollen bort. Väl, kom in här, vinnar tackling här! Och så är för Hannes Torlafsson om kort. Lukas i domar. Nej, här är inte brottspark. Här är tyvärr inte brottspark. Här är tyvärr inte brottspark. Och så vandrar mig inte hin med igen. Men Gustav är här och så trycker vi Askan Bjarkar. Trycker vi Askan Bjarkar. Ja, ja, här händer det här gavisen här. Förra hållet som vi har spalt och i 90 minuter och Valette över tvärfärer. Vi är när vi är att Laxi 8-6. Vi har haft han ultliga stora möjligheten än, men längst det här att få brottspark. Han sitter här och säger om att det är Lie Malta är att det här var nekvar utlandingar av linon. Det här är ur Brasilia och här är några italienare vi. Jag vet inte om han är inne. Capuano och Edran. Nej, han är inte vi i det. Och här är spelare ur Argentina i snö. Alex Mellemgård till Atmar Ferre som sänder högna Österöst. Det är så inne bra sajur! Och så skorrar B6-1 vid 1-0! B6-1 vid Laxiata 1-0 och till Hannos Törlafsson som skorrar! Vi första mövlar Galon Chap B6-1-2. Hannos Törlafsson läcker B6-1-2-8-1-0. Ett inlägg från högna Österöst. Och så är Jan Leiker 1-1 sammanlagt där. Fralluk mål från P36-2. Och så är spurningen hur Valletta reagerar. Och vad heter han? Nu är Jan Läger 1-1. Och självande heter Neivant här. Vi tar ett jättla uthärda att distar upplägg i AP60. Det är så tulliga skulder Jan. Det här kan sluta kvät. Och vi ändrar här. Så han länger bara in på 60 brottsägen. Tryck vi Askam, kommer ut och leder han färra. Och där blir det malspart till B63. Men som sagt, Valletta uverläggande har vi åhöppner. Först frispark av tvärstånsna och så var det där fröjer och spurskån. Jag hade där var Federico Falcone som skjöt och en fotparada från Tryggva Askam före 4-2. Men nu är det alltså B6-3 som är rata 1-0. Vi maler från Hans Torlafsson. Gertjer han, Lengabalt, Nian og Valletta, Holvena, Jakob Borg er her. Færa næsne nier til Alex Mellemgård. Og han prøver å finne Jakob Atter. Og så får han til Valletta balten. Og spiller sin nøgge lunda på sjuras nere. Nei, det gjør det ikke. Her kommer Jonas Tornes til Hannes Torlafsson. Atter til Jonas Tornes. Og til Alex Mellemgård. Kan han kjøte at han kjører han? Og malvergen Henry Bonello Bjerkar. Fint på 60 til Jalopier. Det här var halvdje ett i mina Jötnefört och allåpna tajda färra och allåp och här blir så inkast till Valletta.
Det verur Jonathan. Nei, det verur Ian. Altså, Party, vi tekur den. 6-2-1 vinner han fyrst det her. Og her kommer Luka Sislevic. Det var lett å vinne han da balten og sparska han diagonalt, men hendte han bort på 6-2 finnes jo det var innkast til Heimalie. Akin Jastroi til Ottmar Ferdøm, som spiller og veldig kjent av Mibetlund på 6-2 i den. Og så spiller der seg av igjen, så skal han setter. Ottmar vinner han slatter her, Høkne til Alex Mellemgård, Roaldor. Og så misser der han, men atter vinner Alex Mellemgård han vel her, bare til Real på 6-2 spiller han om. Roaldor Jakobsen. Til Høkne Estroi, prøver litt av nyan til Jakob Borg, til Valletta i skalleren retur, og så innkast til Valletta. Det här är ju Juan Cruz Gil, vi tänker det. Sislevic Eltran och Kvörfär hade inkastet till han till 6-3-2. Högne Estor, jag tänker det. Det är spännande om B6-et inte bara ska söka mer efter Maltesiska Malen och tog Böltrycker är där och så är men i varje stor har vi inte att höra sig så går det ut här till Valletta. Här är Jakob Borg till Sislevic. Ottmar Ferrum. Tack Nesteroy. Väl spalt, Alex Mellemgård. Och så blir inkast till B6-3-2. Sislevic har valt någon här. Till Alex Mellemgård, efter till Lukas Sislevic. Till Jakob Borg. Och så långt ut till Jonas Tornes. Kommer han med en inledning? Nej, han prövar tjota och räcker av en. Så Valletta nummer 25 Aguirre och där vill rör inkast till på 6-2. Så vi halter hast alltså Valletta har haft två alltså där vill Ulian är vi att skåra här men vi skall hon spel någon halter på 6-2 det är rätt lätt gott. Tamar Aldatu och Bay Malmö lägger en boll och Tamar först och touchar med något. Här kommer ett längt inkast från Jonas Tor Ness. Oddmar Ferre vinner han och så var lycka vi att Jag har tappat kläppar att Onkel fick foten och jag vet inte om Jakob Borg ska vara rengstater här inne. Och Malvern så Mattiasson han gör kött av till en Josh Messon för jag får ut det 60 spel så jag har bara att man får fäta honom. Så frysbark och att det är väldigt gott frysbark och Johan jag tror att han inte har med 15 meter långt framme och heter att jag har stått. Och rengstöva. Tack ni Estroy vi frisparsnån. Och här som bulten fördelst ut. Jag hade redan inkast till B6-2. Låt mig färre. Sislevic tar vi den av honom. Så ska här som bulten skärmas ut. Och där blir den nästan att ta normalt spars till B6-2. Tryck vi askan. Resten sänder han ut mot vänster och här i Ottmar Ferro i Stadter. Det kommer att se så ut. Ja, det gör han, men räkar han ytla. Bara till en Maltesa, men B6-2 är fåan. Är det Jonas Tornes till Jakob Borg. Helt väl på bulten. Finner Ottmar Ferro. Jonas Tornes. Och god tackling från Jonas Tornes här. Och så lite där igen mot Roald Jakobsen och han provar första fair. Fix detaljer från Roald Jakobsen att det blir ett ena stantade mål med sig för in men Henry Bonello
var lätt om allvägen för backa här metrarna ska jag då lofta bara snön. Fantastiskt väver här i Gundadal ju där och resten kommer näck folk på 60 skulle ju med som fullt. Fyrta fall ju i Habius någon och här är rätt näck folk och i stora skulden någon eisne halvt fyrta fall ju det nog fyllt och ett på 60 skulle och ni vet att som ständer här och i stora skulden någon så näck folk är där och visst att det är så gott och ingen EM fotboll till er. Sislevic och Hata Maje var ett gott kort. Där borde det ha gjort för dem. Det var en Cruz Gill. Men okej. Där får han inte. Vi släcker in någon kontroll och bitchen på 60 här. Jo, tack för det. Här är det Nujtjan med åter Farner. Det ser gott ut. Vi 36 är det 8 vi maler från Hennos och Torlefsson. Och det här märker att sammanlagda stövan är 1-1. Valletta vann Destina Malta vid 1-0. Och i löten är det Valletta som ränner att sitta alla begångt. Men hör Raskam vinnerbulten i New Egnum Rostaje. Spelaren stått till Roald Jakobsen. Roald Romane Winstrø til Alex Mellemgård der framvis av Eknar Halvi atter til Høgna Østerøy Rekas og Einsja Valletta men færbalt i negra metra nida til Valletta og tar ikke Valletta her var nu narkast Brottstein og Littas under Brottstein her kommer trykk vi Aska mot og han helte Valletta om B60 malvegen Arren Malet kjøren B60 kom var Valletta tverfyrer serien her vi at Legacy 8 til hver utan mot fyrst og toucho minutt noen fyrst Brasilien-mæveren Jonathan vi gjennom frysparket som får av tvarsdansjene og ut i spjallator fikk vi Askan han slår som nældrene i unga mulighet at færre etter baltenen og settene tar vår der rettelige fra Juru Spørskån men Malveren kjapp 6-3 trykk vi han bjerke i vener Folkparato Malveren kjapp 6-3 takk om etter at det skjedde et alvegångt ut i venstre så jo rettelige anfalt flædebalter kom inn fra Høgna Esterøy til Hannes Torlefsson, og første fyr vi innar skyene setter han bøltene malet til 1-0. Og jeg tok ikke nok så jamt fyr i seg, men jeg halte at dette er absolutt et liv som B60 har en god mulighet til å vinne av. Der har vi dominerende i spillene, B60 har vært mer av bøltene enn Valletta har, og ja, jag vet inte, jag vet inte, jag vet inte, sista Malius nere i stunden, men det här var några väldigt spännande spelare att sälja de här offensiva spelarna som var lätt att ha kunnat tänka, det här är Kvitcher och det här var Serra gången ballförläga. Det är det Altmar Fere som har valt en stått till Hennos Torlafsson där inne i Ekner Holves och man i högre såg ju till Jaldis Sislevic med färden ut här nu. Han får valt natter från Roald till att räka en som var lätt att ha för ut och det här inkast stått fra milen i Jörgre Søya. Nekk falk i Gundadale i kvöld. Vekri eisen i auto i allar, allar fakrasta et fantastiskt sommarkvöld der. Det Jakob Borg som står i stundbalten utanför Malteska Brostein, streamer Alex Mellemgård og Jotbrunnen, men derfor fæta som balten om og tar lossande dæv, og tar vi rur inkast til B36. Og tas minst til sida vær at Lukas så går som der fremste spelaren er spelaren som var letta så tjå ut minne gåver er det her halvtid og i verre støv og det er ikke særlig trykker ta i B6-tilværende kom om han mot maltesiske brottstein. Løtt innkast til B6-tredje hessa for jeg synes langt atre men det er ikke tesa som vittlen Berglinna og Milinna Jonas Tornes kan kasta han inn og i brottstein ned fra med B6-tredje ikke sent så nekk folk fram men han ja, tvert om mot der backlinje her og Jakob Borger spiller seg ut fra der. Så kommer et innlegg, men her er ikke virkelig en nekker at det tar imot det, men at det så kommer vi det sin tur, jeg vet ikke om jeg kaller det for panisk, men vi er spiller han vel så at skal han dra til innkast, ikke så lenge fra Hotman Fletchnon, Sislevic stender vi i Baltnon, så alltid han leter omkring annan tegget han, det blir nok Alex Mellemgård. Han kaster han til Høgna Esterøy. Og han kommer mot Brottstein og vi er så takler over en knallhør takling. Och så dömer han frispark till Valletta. Det skiljer sig alltid. Alltså Høgni Østerøy som verrar väl och välja tacklar och i
Vatlen, og han vil ikke han ditt skilje vel, at det var en knallur taktik. Jeg skal ikke si om det var frysbart, men hvordan det var frysbart, det var lett at det skilje ikke helt. Og dette ser faktisk nok så vart ut. Jeg vet ikke om alt er ekker han innan sinne beina. Jeg skal ikke om han vil klare at det er jo til halvtid at han verur høyt nestrøy. Jeg vet ikke om han er kommet inn med en her stempling samståndet eller hva det er, eller om han, ja, det skal ikke skje, det kan godt være at linjeverden er vært for rengstøv utan at jeg sa til at jeg gjør for en true mining. Løyga mykje, spiller i færre utgangdatter, var lett av balten hon, stått utenfor Ekna Brottsteg, spiller han igjen i Myrinchen, og så om han i høyre atter til høyre batchen, Juan Cruz Gill, inn atter til annan av Myverden hon. Røyna finna vilækare oppi av B60-tallene, det etnast ikkje viløtene, så om han til vinstra batchen, altså party, så prøvde han lenge han på snian her, da Jonas Dornes som skallar han atter hinvei, men så få at han ikke var lett av fjætron, og sendas om han i høyre suju, narskas B60-tallet Brostein nu, litt han inn i reisene, og hva så, så skallar han på vallon, så right out! Så är 1-1, och det är nummer 20, Federico Falcone, som jaunar till 1-1, gott inlägg ur höyre suju, kommer in i B60-tallet Brostein. Og han fyrast fram vid Ötlundheimen i Kvöjton, og her er nummer 20, Federico Falcone, og han jaunar til 1-1. 24 minutter farner 1-1, og hetta merker at samanlagt Eva Letta nu 8-2-1, og det merker at det ikke nok til å oppe 60 jaunar til 2-2, der skulle vinna samanlagt 3-2 i Ötlundfører som støvan er nu, det nu hever Valletta skorra et mål av Utevatle. Spelar färre och i gång datter. Det är Högni Esterhuis som spelar om han till Andreas Eriksson. Och så långt ner han till Mellemgård ute i vinster suju. Atter till Högni Esterhuis som spelar vinsterbacker. In mot mine till Roald Jakobsen. Regras in i debatten oss om att Alex Mellemgård om han är vinster suju. Och det här halte jag att det mesta av plåsen är resten av 60 död. Och det är här från Mali Tjadamon kom. Så kanske jag huskar att söka mer om att göra vinster suju. Att inte backa den Tjadamon Juan Cruz Gil ser så speciellt god ut. Här vill alltså frispark till Valletta. 20 meter från mållinjen. Till målskytten Falcone som ligger där. Det är det inte efter till sexaren Juan Cruz Gil. Så pratar han längre på att nian av 60-talen. Vi skallar över vår hjärna. Jonas Tornes skallar han nian att mot mine. Torlefsson, Hennos, Färran, nian. Men om man spelar sig av igen så lyttade han nian. Och Andreas Eriksson skallar en tor. Redan var Fimicu, Leandro, Aguirre som var inne att färsta ut i vinstret. Så ju men räcker och täv. Och där inkast till på 60-talet. Det är tidigt kött. Nian mot Jakob Borg. Sen drog vi milinna ut i högre så ju. Så börjar stanna på bollen. Kvarför hattar frysparket. Det heter Valletta. Några få meter in i upp 60-talen ut i vinstra suja. Det är där toucharen, Roderick Brifa, prövar ett längskott ur, ja, jag vet inte, 45 meter in i Ötlundfören och är inte när vi har tötta på 60-talen. Trycker vi askan för att täcka matsparsen. Om man är i vinstra suja, här där Åttmar Fjöre som vinner den första. Går direkt den nästa. Tänker jag att han kan vara lätta. Här var han i Myrinchen och nu. Nummer 32, Claudio Pani. Slått han på allt. Då skriver han om till Romeo. Ute i Höckro. Han får fixt fram vid Åttmar Fjöre. God tekniker från här. Rennes var spännande. Vi lägger fria. Men här kommer Hörter Aska i mittlen. På sexet var det missans vid det. Och det var inkast till Valletta. Där får Romeo att täcka. Kastar in mot Brottstein och välkommen i mitten här av Andreas Eriksson. Sislevich Färran tar stater stått utanför äknan Brottstein. Ottmar Fjärder och Heldrepan väntar så vid någon och spelar han om han i högre till Jonas Tornes. Stått utanför äknan Brottstein. Väntar vid någon till Andreas Eriksson. Han spelar han i rum till Himi, Värjan, Hörd, Askam. Han räknar några meter nian. Så prövar han länka på allt. Om han är vinst så gör Jakob Borg Färran stäm. Färna Fjätron och ja, där ger han. Jakob Borkhevran, här är sin man i Richenon. Spelar han långt åter till Högna Estroy som kom ner vid. Åter till Jakob Borg.
stått til Roald Jakobsen som hever plass er reka om han er ro og venter så vid noen og reka negra metrar om han er vinstre og nu er det Sislevic som er her kan bjøy av i reima de ene om Kajeran fyrer sin ut fra Narskas Brotstein om Regas og i foten av en Maltesa og her kommer kontra nu fix halve alvering det er tvær mot tvær men nu nesten trutcher mot tvær men etter kan bli av vanda mykje nu skal lukke ferro igjen av mannen ned så skjøyter han og i siste løte kommer Hurtur Askam skreiende ved en her takling Och färre stäcka skåten och det tycker fyrna av skåten och Götland förr så det var lätt att trycka Aska med att bjärka ett gott kontroll upp från Valletta här som börjar vi en fixen hellar för att men jag tror att vi halter Lukas Sislevic gör och sagt är vi här och ända vi att Elvin Strand fyrir i foten och en Maltesa och så kom det här färda himvägen. Sexet jag bara nu ut i högre så gör vi kan det lägga väl när Maltesa ska hålla här och Roald Jakobsen kommer in lägger sparskaren och En Valletta-spelare och han lyckar vi för att låta spark med en malvärgen Henry Bonello i skjuter ut och han teker bulten. 8-2 i en halv minut i färden, 1-1 i mittlen på 6-3-2 och Valletta, Hennes Torlafsson, lejer på 6-3 och 8 tar igen 12-13 mot våra färder. Men så var det Falcone som Janar tar igen 3-2 mot våra färder. Och det är Valletta som är i avloppen nu. Och han sänder bulten om han nu i högre så utav 60 med Jonas Tornestrum i mittlen till Roald Jakobsen, till Jakob Aborg, åter till Otmar Ferre, ute vinstre så ut till Alex Mellemgård som så reker in av Valletta Holvodna, till Sislevic, åter till Alex Mellemgård. Och så spelar Tersina i mittlen, Valletta hever backa åter av Ekna Holvo, här var bära framhärjan Malskjutan Falcone stannade upp Johan på 60 i hållande. Högne Estroy till Jakob Aborg. Stater ut ju i vänster så gör en som spelar om han har backlinna till Högna Estroy. Här kommer Romeo och sparskar ballen där. Inkast till B6-3 när vi hotnar flytet. Det var lätt. Vi har spalt att det till Sislevic. Lite så ballen in och i 16 meter. Hannes Torlafsson har skatt och skåra. En risam överläge till Hannes Torlafsson. Pura fröjer. Superinlägg från Lukas Sislevic. Lite rann att du mot i Attarestång. Och här kommer Hannes Torlafsson. Han är pura fröjer. Och han har bulten ska han skalla i mål men jag vet inte han inte mer än strejfa bulten vid pannan och bulten för väl vid sågna av målen. En gilt dem av Leicester Chop 6-2 och Leicester 8. Målsmatch kommer ner från Henry Bonello. Ni har upp 6-2 till hållna till Otmar Ferre som vinner han och så är det Hannes Torlafsson som sänder Jakob Borgaste ut i högre och sågjum. Och Jakob kanske han sparkar nå en röna få ett inkast men där får bulten är honom och sparkar som ner mot Millen här Andreas Eriksson Rich någon har någon Maltesa men så bra där. Jag sänder ner honom på 60 hållna ettna som så är snö hörde Askam förfäder honom och så han vill att jag sparkar det av och tar inkast till Valletta nästan vid Brottstad i mars till Trump 6-3-2. Här är det helt säkert att det är fler mål och just nu röst någon till pressvårdningen kvar för att få dig bär i linje så att jag att målen är kvar nu då. Inkastet tar Leandro Aguirre. Stått till nummer 3-2 Claudio Pani efter till Aguirre. Och han är plats att lägga ett inlägg så Jonas Tornes kommer efter honom och han räcker av Jonas och där blir inkast till Valletta. Han är 6 meter från Hotton Fletch någon och så kommer han kommer i nya vid. Jag vet inte om det är att Jota har där. Prova ganska få han in här men där väljer kasta inlägg just dot. Och innan finna plats till att inlägg här. Finns vad vi lägger. Vi har kommit in i platsen igen. Otmar Ferro efter han där tar nu vid backlinna nu. Han ska inte släppa fram vid Otmar här. Tar Geran och så har vi nästa mål. Här kunde jag inte ha samma skott. Jag vet inte hur han väljer att lytta. Men han lyttar han bara in mot målen och som så inte så trobult. Jag hörde Aska man loftas ner men här knallar till så... Jag tänker gå om möjligheter för jag skorar faktiskt en runda stor möjlighet men inte gott varje spel från B6-3 vi har som ungefär nu. Det släpper så vi skratchen om. Roald Jakobsen i rum till Sislevic men i midrinsen om. Han sätter så fyra. Lukas Sislevic fyrir fram efter och de högre så gör han spelar långt ramman till Hennos Torlafsson som är väldigt öllig aktiv här i fyra läge. Och väl så att backa sen du har valt någon spelar långt rätter till Andreas Eriksen. Andreas kommer några meter fram i valt någon. Hannes Torlafsson till Sislevic Atter. Och så vill han sända balten i rum. Men ettans inte finna näkran villäggare till Romeo som färfätrar balten. Sända han igen på 60-hållna. På 60-hållna på så färfätrar han Atter. Här är Alex Mellengård i Newark Mirinchen. Över tvär Maltesa rättsar. Men finner han villäggare. Nu är det Högne Estroy ut i vinstra så ju. Alex Mellengård till Lukas Sislevic. Kan du lägga in Maltesiska hållarna nu? Är ju i högre sojum. Jonas Tornes.
Fikker opp, renner finna en bilagare, finner så Alex Mellemgaard og finner inn i brottstein til Jakob Borg, skjøyter! Og her, og så inn etter Jakob Borg, vil jeg gå og skått rundt her. Og vel spalt, eisen i av P36, som sagt, det blir vel til at spela imot disse her maltesiske verden. Det er et absolutt ansvar reipe, og så det er bare at vi så ikke måtte malen og kjallan. Malvergen Henry Bonello finner teka malspars i her 3-3-2 minutter farner, støvann 1-1, Janus Torlefsson leip 6-8. Men nummer 20, Federico Falcone, jauna i 4 Valletta. Og det er Valletta som i alle nu, kommer ni gjennom på 6-3-holdene. Her kommer Jonas Tornes i midtelen. 6-3-holdene har vann ut i høyre suja. Prøv å litt av nye, men her er ikke en vilagere. Og Federico Falcone, han ur Argentina, som ni hör malskytten. Og en en rettelig god spiller, jeg spalt vel her til snillisten til fremst i A-løperen, sa dem. Valletta hever han og Ekner i halvå, spiller sin rettere frem. Fra Batchenon inn til Miverian, nummer 2, Jonathan Caruana. Prøv å lenge bort igjen mot 60 Brannsteinen, og han inntar inn Tjantrikva Askam. Han går ut i høyre syv til høyre Batchen, Jonas Tornes. Litter han igjen av Valletta-holdene, men her er bare en reier til Juan Cruzgill, som spiller han atter til Malverian Bonello. Bonello litter han sånn igjen av 60-holdene, vi skal over Ujære, hvor vinner hendene han til, jeg vet ikke, han ender rett for den ikke av Høkna Estroy, som spiller vinsterbakker. Høkna langer frem mot Alex Mellengård, men der kommer Valletta komme i midtelen, og tar seta fyra, da der her var en kontramålager, og det gjelder Esten nå. Romeo Ferran, og spiller 1-2, og Ferran lykker vi å få han atter, men god takling her fra Hör det jag ska mot över hotna spark till Valletta. Vi hade ett nästan första hotna spark som mitt här var just nere just nu. Och kvar för att tacka till. Det här är vår vi hade din Machejo och Jonathan Brasilien Mauren. Lite kvikespelare vi går och sparske tekniker. Och jag kämpar, där kommer inte så högt in Brassajen, Sislevic för fäter honom. Och räcker ur Brassajen, ska han ha vankra spelare här, Vissar. 16 halvt, inte komma no kött ut ur äkna Brassajen. Men väl spalt av Sislevic ut i högre sida till Jonas Tornes. Han är kommit ner vid. Fever fair, nian jötnen i högre sida. Lättes av balten in i Brassajen till Iverum. Jakob Borg är stått åt av Brassajen-balten. Han kan mövliga tjota. Nej, här är kökt fyrja av Rejon spelaren utåt till Jonas Tornes, så litter han in i Brostajen och Hannes Torlefsson för nästan höttja. Så ändrar han in i Alex Mellemgaard som skjuter, räkar i Batchy och en om Valletta spelare och så ändrar bulten ner i att på 60-hållen i Hördur Askam hevran. Men annars är fint på 60-hållet och säljer väl spalt det av Luka Sislevic som sätter det igång. Det är ju 90 minuter efter det och 4-hållet just då han är rätt. Åtmar Färövinnon till Jonas Tornes, åter till Andreas Eriksen. Stått nian till Roald, åter till Andreas. Så prövar han att länga balt nian i köttnen högre sojo till Hannes Torlefsson som jaxar balten. Och här sparkar han himmel högt upp luften och balten hälsar inne. Och det enda vi gör att Jonas Tornes skallar han där. Och det brinkas till Valletta, en 20 meter från Milenio till Tarra vinstra sojo. Men en underhållande dyster här till vid Tvajma Malon här i fyra hållet och flere målmåleikon til bægelinje, kom til samme vi 2-2, om det skulle være. Og her er velspalt av Valletta, og man i høyre søg til Romeo, som har plass. Kjemmer om han måtte på 60 brottsleinen, 1-1 måtte i høyre Estroy. Barsker han så i rundt i knalt, men han fyr opp om målet, og tar vi målspark til på 6-3-2. Roald og Jakobsen av Baltnån. Til Sislevic, som fyr en katt, og at han har blå frispark, der vi reisende. Några få meter in i Valletta-halvorna. Och nummer 3 i Valletta, Pani, finns jag snott i hånden, men han är klar att spela. Och så sida om han tar tåg, då jag vet inte, en få meter längre fram i loksåret. Ja, jag har tar tåg, då just det. Det är samma steg som tar tåg, då upprunnar det, men lukar mycket. Ett lilla bulten stötter i loksåret. Spelar ju så att färden är kallt. Andreas Eriksen till Hurt Askam. Stått till Otmar Ferre, åter till Hurt Askam. Kanske Hurtor
stendur við bestnum stótt til Ottmar og aftur til Andreas Eriksen som fast næ mittlum ígina og 16 metren. Bulti kom nú til hakkr til Hans Torlafsson som inn í valett holna aftur og ekna hold við Andreas Eriksen på 60 tvarnar av bestnum hér og latum. Det ikke så nye matemiene vi nå, det starter nye i Myrinsjøen. Og man venstre så jo til Høgna Østerøys, men det kan få meter inn i Valetta holdene. Langer frem til Sislevich, første fyr til Alex Mellemgaard. Til Høgna Østerøy, der kommer den ikke nye av Valetta holdene nå. Til Sislevich, helt ut i venstre så gjør han, helt ned i søye linjen av spillere nå. Nummer 6, Juan Cruz Gil, og der har han spart til B6-2. Hattna spark til B6-2. Och det här för Roald och Jakobsen att täcka. Upp 16 här har sett en 5-6 spelare nya nu i Valletta. Brottsla in här för att komma från Roald Jakobsen. Det kommer in mot Jatta Stång, men här är en gång kända så längt. Arden han kommer så längst ur Henry Bonello kommer ut. Malvergen kör Maltesson och han loftar Baltman och han kör kött där. Kött... Sparskaren balten igen och på 60 hållna. Det är Jonas Tornes som vinner han och sparskaren och Jonathan Tjan. Det var lättare om han förut har inkast på 60 till Lexian Teacher. Det här sitter spel igång och man är vinst och såg ju till Högna Esteroy och långt ner till Roald Jakobsen. Stattar ut i vinst och såg ju. Själv var det mil inne. Prova så lite av balten igen mot Malteska Brottsteinen. Jakob Borg rätt honom men Maltesa är vinnan. Och så kommer Roald och nya vid någon tröste och balten förut och tar vidare inkast till Valletta. Där är Juan Cruz, vi får lägga det. Han släpper alltid nya vis och illinne, men det är Hörter Askan som fäter honom. Långt rattar till Andreas Eriksen. Reker fram via någon spelare. Rattar till Hört. Så lyfter han en sänder en länge allring om han är vinster så jag är alltid det här där mest kunde hötta Mattias här och där spackar Atle Malmannen som är näka tröster och väl spalt här av Henry Bonello. Han var olja tröster och hejbalten i luften men fann en villägare utanför Brottstein ut i vinster så jag där får slittan igen på 60 i hållna och om han tror han Mattias och här där Romeo stått till Falcone men Alex Mellum går färre ner. 60 här var han, Agne Estroy, där kom in Maltesk i hållna, Jakob Borg till Sislevich, Sislevich att Jakob Borg fick spel där från 60, Alex Mellengård, och man i högre såg ju här, Jonas Harnes kom ner vid, och han finner Jakob Borg inne i Brastain, för så lyckas de Brastain att det här är trutsch spelare efter honom, och tar jag ska pröva att spela vidare till Alex Mellengård, så får han fram vion i halvdiga isen i Alex med Rengstad, och det tar en valspark till Valletta. Kräver Trump 60 i löten i att han skulle skåra två mål, men hinner inte skåra. Valletta vann förra distan av Malta 1-0 och här i stöv vann 1-1. Det var Hennos Tarlafsson i läge på 6-3-2-8, men så jauna i Falcone Rodrik. Nej, han heter Federico Falcone för Valletta. Högtne Esteroy till Alex Mellemgaard till Otmar Ferres, men i Mirinsson spänner man i högre såg. Och här kommer Jonas Tornes, hever gott plås här. Sitter fyra, fotla fyra, långt fram till Högna Estroy, attar till Jonas och så röjnar han att finna villäkare in i Brottstein. Men här är det inte, det är Tarja Valletta som har fäter honom och tar röjnar så sätter en kontra igång till Tvia Lättnast. Och här skulle ganska Otmar Tidja Goldkors, det görs en frysbart och jag tar lycka vid att komma in och vända Mikla Stöv. Men välkommen attar här på 600 att vinna balten och så kommer Tarja Hinve in om där Lejoy. Roald Jakobsen hevran ut i Högresöjo. Och han finner Jakob Borg där i mittlemina och 16 meter inte Valletta nu och man i Högresöjo till Jonas Tornes. Till Jakob Borg, till Alex Mellemgaard, att rå man till om man är högre, nu är det Hannos Torlafsson, till Sislevich, stort spel för F6-stöd vi att rå fram, Sislevich helt på balten, väntar vi någon, även spelar Richland så spelar om man i mikringen till Otmar Ferre, om man är högre så gör Tarin Agenja Valletta hållna, här är det Jonas Tornes till Alex Mellemgaard och så spelar han i Ankamannaland, vi lägger helt annan spelare vi ser ut i högre, men vi vill lägga lunchen här och balten för ut till inkast till Valletta. Så för inkastet att komma. Det var Fjärdsson i första att lommas alltid där. Om man sparskar ut, nej han hälsar inne.
Og så blir det bruksladommeren innkast for Eida, det kjøper 6-3-2, og til en touchmeter inn i Valetthallene til Alex Mellengård, og så prøver han litt av balten igjen, og i brottstegen, men Jakob Borg sitter fått la fjerde, at han lette han fjerde inn til Malmø igjen, og Jakob han gikk seg balten, men Terje, så vakter han der til Valetta, og får fjerde han og sparsker han nye mot mine, og her er det stedet rått med fjerde, og han skal ha balten ut her, og det blir innkast til Valetta. Det blir underholdende, her har vi nekk for Malmø-lager, og vi da finner ikke tve mål, og jeg vant til at vi fjerde få flere. Jag hade jag var lätt att här ta där hava möjlighet att färra i kontra så ta där ja och där så var det ett mål att tre till var lätt att det väl vilja så för det att så där det är outer door med 6 till show on the tar så jag tror att ett och två mål att jag skulle ha gjort för en två att jag skulle vinna 3-1 nu för att komma vidare och jag hållt inte att det är omöjligt så där som jag ser ändan här för alla är inte här det är lite att spela vi till inte vann att lite fintly men Ikke så oppe 6, vi ikke kan vinne at de er hjemme vedle. Særlig halvdige kanskje vergespillet til å være lett å halte den ega. Og ta oppe 6, de er kommet til møllekker, så hevde det som oftast ved det at alle opp nere begynner ut i venstre søya. Her regner der etter, Roald Dorfer og Manjetten i venstre. Her er denne gravisserne som misser han balten, og oppe 6, de får fætre han etter, er tatt ved milinene. Her er det Ottmar Ferre. Nästa mitt av Vettelman, ut till vinstra till Lukas Sislevic. Vi prövar så att finna några villäkare i Brottstein, men det är Valletta som täcker emot det. Och så kommer det här färda hinvägen, och det här sedan färda att det här färda hinvägen. Och jag är välkommen med Linnea av Andreas Eriksen, och spelar ner till Roald Jakobsen, och till Andreas, 60 via Ekner Holvbaltman. Vanliga läktorin för kött över affären, en halv minuter efter, Lukas Sislevic. En myringen til Ottmar Ferre, defensiva Mivadlaren til B6-stedet, atter til Sislevic, min eget ut i Vinstron. Nekre meter enn i Valetta-holdene, Valetta atla spilleren er Atria Eknar i Holvo. Nå skal jeg ræve det om med at halte et her uslidde for Taravik måned til Halleik. B6-stedet kan skal kunne bytte et syste alab opp, er da Rovaldor finner Jakob Borg, så tar fire brottsagen heldre på han, og skal spille atter til Alex Mellengård, men så er det Reio atter her. Men på 600 vinner han kjøtt atter, er det Jonas Tornes til Roald Jakobsen, der er inn i Valetta Holdene, sendt seg balt om han er vinstre, at han ikke en god balter. Romeo vinstrebakken vinner han, og i så måte Bruksler, dommeren Romer Tarajev ur Estlandet, etter Holleger, støver han er 1-1, Janus Torlafsson, Leibe 6-3-2, og 8, og så igjen i Jaune i Federico Falcone for Valetta. Så står han altså 1-1 her, og i Kundadale sammanlagt er Valletta og 8-2-0 ved 1-0-sikrene som det er fink å ta i deres balde nye Malta. Vi vil atre her om ekkorstid.
20 sekunder sir. Där och just det här så låt Brukslaj Romer Tarajev domaren ur Estland för jag sett ni har lagt kom till färda igång då var Gästner ur Malta som blir det stundra start som här var bulten har vi nästa ett inkast ut i vänster så jo den där touch meter från medlinjen där alltså parti vänster backen för att täcka den kastar han igen till nummer 8 Santiago på 60 var det sparkan så nian och Maltese sko halvna og tar sparskan alla vinn oman til Eknan Malverian til Bonello som sparskan nian av 60-12 Andreas Eriksen teker mot dem spela til Askan vi rir altså 1-1 det var Hennos Torlefsson som leier på 68-1-0 og så Jana i Falcone 4 Valletta og det mennesker som støvan nu at B36 skal altså i Ødlaføren vinna, altså startet av 2 mål og 3 at vinna 3-1 der tappte i distan 1-0 og nu hever Valletta vinner 1 mål utavødle. Hennes Torlefsson hever han, Inja Eknerholva, spiller så langt nian til Alex Mellengård til Jakob Borg. Han skal spela 1-2 i Mellengård, men der kan Valletta komme til den til Caruana som reker sin drut i høyre suje på, så finner han villekere til Jonathan ut i høyre. Reker inn i vettelen vi valgte noen. Spelar som man då i vinstra suju till 25, Aguirre. Och så kommer inlägget från honom och han finner en framme i här. Och lycka vid att han får vänt vid bollen. Men så kommer Andreas Eriksen och i mittlen och han gör bollen. Och han spelar alltså i rum. Det är vinstra suju och Elvring från Andreas Eriksen till Helmans Torlefsson. Långt efter. Till Alex Mellengård som spelar till Hörd Askan. Besäkset var han och Ektar Holvo. Och här är det Jonas Tornes. Littar han fram vid Sojlinde nya nätter. Man målade backlinne. Jakob Borg jaxtar handabulten. Men till sexaren Juan Cruz i färran. Och ändrar det vi så vinner Hacknestor i bulten till Jakob Borg till Roald. Och han ska spela fest för till Jakob. Men Claudio Pani kommer i mittlen och spelar om han till Malverian. Som littar han igenom mot Milinde. Alex Mellengård ska låta han fista. Men han får fädra till nästa och så sitter han här fyra. Och här är Romar Tresta, man tar mycket, Falcone kan tjota, vill så spela i rum och så här kommer det bein i mittlen till Hörder Askham och att om man var oöppen så kunde det ha blivit ett kjolmål med bulten förut och det blir hotna spark till Valletta. Hotna spark till Valletta och därför Brasilien-mävren Jonathan att äga. Det är frispark och i Tullia och i fyra hållet är Arne Tutschmann som var färdande som får tvärstansna. Och vill jag kan sparka ner i toa och där sänta kvinnat. Fem mans nian och i B36 Brottstein. Och här kommer det fram, där kommer väl in. Och där blir det inte skallad men han ligger in i H5-1. Och Stein där i Baltrön och Högny Esteroy och Juan Cruz Bardstomman. Och han kom tryck vid Aska med ut och fick fätran. Och han gör kött där och sparkar balten nian. Det var lätt att hålla namn så lite nian att dra. B36 håller namn för att fätras ner. Där till Roaldur Jakobsen. Atter till Hörd Askan. Nian till Roald som kan vänta vid baltenån. Reker in av Valletta Holvna nu. Valletta, alla spelare när Atria Ekner Holve som är på 60 av Fruisbark. Där får dräst ner balten för Hontena och Leandro Aguirre. Och gå för Elvring från Roald Jakobsen. Om man är i minst och så gör Sislevic överan ner. Och det är så spännande om man har Ekner Holve. Jag hade ganska där och näck för att vi är på 60 av Holve. Vänta vid balten och spela en Atria tror jag att fakta är ju det att här skulle fram ett rest ner. Ja, finns till 2-1 och så gör ni 3-1 så H1 löser ganska sinte mera bajla i spel från B6-3-2. Men ja, så var det där och det var inkast till Malteser läka in i affärräkna och halva ut i högst och så gör. Och till TJ, här kommer en medie som har missat så balten högt ner strö här och ner till Sislevic. Långt om han i vinstro. Men han kan bli lagare nej till högre backen från Mio som sparkar han retur ner mot Mio. Här är nummer 8 Santiago som är varann. Så gott spel ner från Maltese. Där kommer man i vinstro. Så här är det Aguirre.
Jag flätar bollen nu I 16 metern med Andreas Eriksen för att ranen. Så gör det Jonas Tornes som sparkar den igen efter att Maltesis ska hålla. Här Jakob Borg rättliga ensam att bli mot Romeo. Men Jeroen har ett ärligt skott på vi att prata sig nejsan. Men så kommer det kippar en Caruana och färdbalten av Jakob Borg. Maltesis har honom och äknar I halvan. Är det 25 Aguirre till Falcone. Malskyttan Chattamon. Jo, 5 minutter færre av Settene Halleidje og 1-1. På 6 sted vinner balten av dem. Hørt raska med hverandre. Tar inn I egnar halve. Oppenbar fære. Og man hjelper til Jonas Tornes. Til Roald Jakobsen. Liakba Borg. Atter til Roald. Van Gogh Elvring fra Roald. Og man I vinstre så gjør til Hørt Askam. Ikke nægget særlig tempo av 6 sted spennende. Det Nick var flytinger. Atter og frem. Sina Mettlen. Her var ofte balten lunge, men... Mangla kanskje her temposkifte, man sakna kanskje en Sislevich fær balten I føttene og kan gjøre akkurat. Men det kan nesten vel også at Malteser har lyst til på leksjene og vite hvor Lukas Sislevich Spalte ikke det helt store her nede I Malta. Her skatter kom inn, sagt du lyst nå. 60 fær innkast, nekker meter inn I Mattias Kjellene kastar alltså en myringen här till Otmar Fyr. Han ser det så fyra. Bulten om han I vinstra till Alex Mellemgård. Till Otmar Fyr. Och Otmar spelar om han till Hörd Askam som blir nyäknar I hållet. Några meter från Milinne till Andreas till Hörd. Så pratar jag lite bara om man vinster så ju men här är det bara högerbacken Romeo som tar emot det. Är ja, här manglar det och I all of spelen jobbar 60 för vi låt nu om det skulle hötta Valletta. Då så har alltid free air ut I fyra hållet. Så det Valletta som fer hinvägen. Kvitch vankren I Jonathan Brasilmauren. Littras under brottstaden med här kommer tycker vi Askam och han hällde bulten om. Det här var brått li Sintur, så att det är inte så mycket utskiftning, men Högni Estroy som börjar göra vinstra batch, han spelar nu högre vankor I stället för det. Så halte jag att Alex Mellengård I färgen och vinstra backa spelar här som Högni Estroy börjar göra. Det var lite av vinnerbulten innan jag äknar hållet från av Högna Estroy. Lena på 60-hållen av vinnån så kan nummer 8 Santiago vänta vinnån I gottlås spelar man I vinstra suju till Falcone. Och nu tog det att här var goda stunder att här var valt det noteras det här snur sig om tror var lätt att tebra få klockorna gänga ta det blir till men så när ska stär 60-brottstein här ut att det Jonathan och Ölja kviker av balten och skyter men han fer väl om man fyrer på 60-målet och tar vi rör Malsbark. Det trycker vi Askam ut till Hörd Askam. Vi gör det till Otmar Ferre. Otmar regressen du har valt någon. Så stått till Jakob Borg som kommer om och när knall vi har tagit mot det. Till Roald. Roald spelar valten till en Maltesa. Men han vill resa ner tacklaver. Och ut han ska elvera. Och det kunde väl också en golden korsning till Falcone. Men jag hade inte för att komma från estiska domarna. Free spark till det 63 mitt fyra. In I Mirinchen. Och så får jag I Falcone jag vet att nästa fyr så blir det ett guldkort för domarna. Roald Jakobsen stämt inte av bulten. Och titta inte till Alex Mellemgård som är några få meter in I Malteska hållen. Lite bulten ner mot Brostein. Här är Högni Estroy men han fyr fram I honom. Kan ta färg ut till Malspark men så kommer Malvergen Henry Bonello och tar han. 90 minutter færre av 17. Halvleidje, og her absolutt 80 hent I 17. Halvleidje. Kvart kjøpe 6-3, vi etla Valletta og haft nærkran Malmø-leika, og det ikke vært som så nær vi. Vår tvei mal for Halvleidje, nek for Malmø-leika, men doven 17. Halvleidje her til. Sislevich færan, inni av Eknar I halvå, vente så snitt vi balt noen. Leiter etter en vilegare, finner Roald Jakobsen, nekker meter langt frem. Han spiller nok nye til
Hannes Torlefsson, og så sparket der han det av, og der vi rår innkast til B36, alle vi pratet seg i mars til Valletta, og de vinster så i kjøp 60, og der flytter Hørt Aska med landa nian og i brottstegen. Nesten bare han inn i her løtene, mens de åpner fer, og Eisne Sistovic kommer inn der. Jakob Borg for at kasta, han kasta lengt. Han kastar han vel inn og i Malteska brottstegen, og han lever en inn i her. Så får han skallan ut fra, og der reka en av sin ekno, og så må Jonas Tornes fettlanda ned mannen som er ferdig. Vi har sett en kontra i gang, og her skal Jonas ha et guldkors, kanskje ufra, men han er ikke så kjøy til å bli guldkors, men jo, hesa for fyrir að koma og það var Jonas Tornes fyrir góða kosti og til reisne púra rætt. Alveg 60 mannir tær umringa dómarn tói að tær halda að það er som ekki nekva stöfur her og er að stöfur her og í Maltesa reisne kundu finn sér góð kosti og til nokka reisne rætt. Men hessa fyrir öllum fyrir púra rætt að Jonas Tornes fyrir góða kosti stekkar hann hann sjóðal uppi frá Altesson och frispar till Valletta och till er en här match. 2 meter från Milinne. Tackar det stått in i Milinjen till nummer Tuccio Briffa. Och han lyfter som fast en 9-mål på 60 plats där men Tryggve Aska med kommande ut och han hälter honom. Tvärtan man till vinstra backen Alex Mellemgård. Han lyfter han 9-mål mot Hannes Torlefsson. Attrida backen Romeo. Han är klarar sig väl här ute i halvdjö. Högra batch, han äter... Ja, det är bara Romeo. Som Brasilien men ofta gör det. Han brukar vara ett ena namn till ofta här. Det är ganska lika ofta att vi gör det här. Var en tjej, åtta növn och så vidare stitt nio till det ena. Andreas Eriksson hever han och äknar i hållet nu. Fär fram via en av lätta spelare. Och vi är att komma och vi troblaggar här. Men tacklas så att det till balten. Spelaren till Hörd Askan. Hörd om han och i högre till Jonas Tornes. Jonas reker om han mot Sojlinde. Och i högre till och spelar långt nian till Högna Estroy. Och Högna missar han det. Och att han har blivit inkast till Valletta till resten rätt. Några få meter in i B60 till hållet. Och det kastar åter till... nummer 6, Juan Cruz Gil. Hade Maltesar här var rättliga gott temarhalt och stövne i lötene. Bonello, Malvergen Evran, spelar nummer till vinstra batchen, nummer 6, Juan Cruz. Så spelar han och nian och batchen för Tav och tar vi inkast till 60 och det stod fram i linje och Jörgers och där vi kastar atträtter till Andreas Eriksen. Andreas reker ner mot Milinne till Sislovic och man i högre till Jonas Tornes. Så sen till hopplös Alvring för honom men Maltesar väljer så att sparskarna det av och tar vi rör inkast till B62. Till Mina och 16 meter till högre så kastar till Sislovic till Jakba Borg och lika vi har förtacklat balten igen till Högna Eströ som är satt i rån vid Brottsa i matchen. Men där varvade balten och så ser han den Alvring helst och läggt från Roald. Nej, han blir varvat inne till Jonas Tornesson så färre han är vid B62 skulle. Så här var det en ja, som stöv att så färre hennes han åter. Närskast backlinjen nu stått och fratt Alex Mellemgård. Kommer igenom gåen inlägger men Malvergen Henry Bonello är uppe och han hällde bulten om. Ja, han ser det spel igång ut till Leandro Aguirre. Det är vinstra Sujo. Han finner nummer 32 Claudio Pani. Åter till Aguirre. Och så kommer Jonas Tornes i mittlen. Och spelar ner Lagne Estroy som är nästan in i Matteska hållet till Roald Jakobsen. Så kommer det skedda också gång till på 60 varner. Janne Storlafsson hever han spelar först till Sislovic. Och färg inte för att dra bort någon. Han väntar in i tja Miver genom Juan Cruz. Och så är vant den av. Alltså Pardy vinster backen hever han. Så kommer det in på 60 halvorna. Och här sänder Jonas Tornes fyrir över inkast till Valletta. Och här gör man sig för att man kan vara stånd till den. Här är ju sammanlagt 8-2-1 och här var ett mål av Odevötle. Och det här märker att B60 ska nu skåra 2 mål. Och det här var där till ett rör av vanliga lagtun i 1-3-2 minuter till Agera. Här är 1-1, Hannes Torlefsson lägger B60 i 8. Och så igen Jauna i Falkone, B-målen kom ju i 4-hållet.
Og jeg vet ikke om noen utskifting her i alt for. Nei, en balter kom inn av vattelen. Ein og nekv. Så kom innkastet fra Daimon. Kastet han igjen til nummer 8, Santiago. 62 kom vattelen. Sparskene igjen mot Milinne. Balteren for Udator. Innkast til Valletta. Negra meter fra Milinne ut i terra vinstre suyo. Og det her vi stora skulle. Og det nekv for avskårer. Folk på 60 skulle. Og her nekv folk i stora skulle. Og jeg synes det er fett av falt og vi har på hos noen. Og til velkildende her fantastisk vever her i kveld. Et flott sommerkveld. Men det var godt om man kunne sagt fra meg enn veksjon, men det må si akkurat mer her i settene holde ikke etter første kvarteri. Her er helt absolutt ikke oss. Så på 60 færbalten skulle ha sett en kontra i gang. Lukas Sislevich kommer inn av Maltesiske holdene. Det er tvær mot det fyra spillene som han er vinst og suger til Jakob Aborg. 60-tallet kommer nye vi nekker falt ikke nå, men nå er Maltesene mest som kan bra plass. Stå til fra til Atmar Fere, prøv oss lengst gå til Tafir. Lengt, lengt, lengt ved suger nå, og oppå om balten ender nedi og nye av Vettelet. Målspark til Valletta og treffer Henry Bonello å teka. Og her er det alltid jeg bruk for en offensiv utskifting fra P62. Og vi tror jeg sånn at en av de unge evnerøkspillere stedet klarer å komme inn. For jeg kommer inn for Løte og til Hannes Agnarsson. Annars er det flere offensive spelare av Manchester här är Sebastian Pinkel och Aisne Ekvan Kjell Nolse. Här blev fruspark till Valletta, mittfyrre, näga framme fyrre, Miringen. Och så fyrre utskiftningen, Chape 36 för att komma och där vi rör Jakob Aborg. Vi ska skiftas ut allt igen. Ja, där vi är där. Han ger så Lishi bara vänta till Lukas Sislevic och så ränner han av ett någon. Utfører til han eldste spilleren, og innkjemmer til han yngste. Hannes Agnarsson kommer inn for Jakob Borg, og ikke man er Seichan, et man er Archan, Hannes Agnarsson. Jeg har gjort for min Seichan, da han fikk debut for B6-2 i år. Spiller færre i gang, og Malteser spiller da balten av han i høyre suju. Narskast backlinne til Romeo, han hever Alex Mellemgård, Etzar, og jeg så oss over Røgnene et innlegg, og det var taklet av Alex Mellemgård, og det var hotna til Valletta. Åpna spart til Valletta, og tar vi rattor Jonathan, og vi får om han at tekka til han. Og så vet jeg ikke hvor, tar vi en løte hvor vi kan spille som tar sentral fremhøring til 60, men jeg kommer så åpna spart til, og til om han gjør at vandet med kjøren, tar få balten ned i backlinna, spenns ut til Jonathan som tok det, og han legger godt inn, legger fire, og så vil da, nei, her skulle det der laks i 8-2-1, Valletta, en risa mulig ikke. Balten dette det forføtner av en av noen reion her, og han stendte nesten av 5 meter marsjen, og utrolig at han ikke fikk bedre skott av, men skottet var vakt og vanlig, og til at trullet i bant og hørt aska, men en risa mulig her til Valletta er at det ikke er sånn. Jeg halte at det ser ut som at han er saknet fra noen spiller som han fremst i avløperen til B6-3-2. Shoter spillere. Eller han gjør ikke, jeg vet ikke om det er, eller om det er skiftet om, eller om det er hennes tall, altså, som det gjør. Det ser ut for en ut som en nesten der løgnløsten der var valgt det løsten da. Ser jeg det også om at det her var tvær fremme her av matchen, men det er også ikke, eller om det spiller vi tvær imot, da finner vi det man løt. Det er Valletta som gjør valgt det nå. Du kjører en tjata imot Brifa, sender jeg lenger valgt om han i høyre, men Romeo færre ikke fætre av noen, så det har vi gjør innkast 62 under HP hos noen. Jeg tar ikke noe holdvann. Rovald Jakobsen til Sislevich til Otmar Ferre. Og så misser han balten, så skulder han setter her da. Falkone finner reisende Jonathan, men så kommer Andreas Eriksen i midtelen. Og godt vergespill fra Andreas. Spiller han til Ulle Winstro til Alex Mellemgård. Så prøver han en lenge balt. Og her er det Hannes Agnarsson som færer han. Han er ikke rengstater. Her er vi så i linna under 60-skolen til Hannes Tarlefsson. Kan han komme med en skåte? Til lukket vi er fremme i egen, og han kommer inn i brosleien. Littra så i rom, og her er tyvärr ønsken vi liker, men Mathias er veldig at sparska ut av, og til vi rår hotna spart til B6-skolen. Nekt, det er friast av alle på fra B6-skolen, og i setten holder jeg ikke, og han har vært et løs lenge, og vi da bor i 20 minutter etter å få, og det er nesten 20 minutter, nå ikke han måtte. Och ska på 60 var en livande möjlighet att komma vidare sammanlagt, så ska
Skal vi se om nekk meira med hessen. Hattna spar skal ta fyr Alex Mellemgård å teka. Og der kommer tatt inn av malen om en til Maltesar som skal landa fra. Det var innkast til B36. Derfor Jonas Tornes å teka. Det vil helst kasta lekt inn i brottsøyen. Her er det 1-5, 60-tallet kommer inn. Maltesar har tidligere alt for ikke at du gikk brottsøyen. Och så ska det Andreas Petersen hata räkar att han första mannen när Kjell Sislevich Batten kommer in att i Brottstadien Maltes där ska han ut från och Jonas Tornes ska vara in att här Dag Nester och jag fyller vill lägga och så ett 2-1 till för 6-3-2 och till inskifte Hannes Aknarsson och skorar mannen. Och kvart så är det bästa stället här och en på 60 var för en kort men i halvtid mål är vi ju känt där måste vi göra för hon vånade där men här har så hänt och så är på 60 var ni färra efter bollen och då man bara ger det ena kortet här till det snälla kan söka om det blir fler kort på sjuse här på latten här. Jag står och trunchar spelaren en på 60 var i färran om kort linje i Brottstein om. Jag vet inte vad du bäger här. Det är Hördra Askam som lyckar här. Och det har hänt efter att han får att bästas där. Men han måste bara komma för att tror jag att ja, nu är det en fullkomlig öppen distra efter. Sammanlagt 2-2, men det är Maltesar. Och jag har det här Malle och Utövötle. Så på 36 ska vi ha 1-3 om Tarskoll och Vujare. Men ja, vi tar ett lust här. Absolut inte hänt för den där hänt ju just nu. Sätt en hållage någon men tar det sätter sig inte av fel då. Jag säger då sen för hållage tar för så rälla väl till att hötta är så här maltesisk och värjuna. Så för damaren efter Karsten och det ser ut att det mal skjuter en chap 63 med Hannes Aknarsson ska ha va goda kort. Det är alltid kanske ända ner mot Kjærekland om att här när det blir för boje för en mal efter bollen och tar man över skåra till Lies med inkassera Malle som ska få bollen igen. Amina. Jag vet inte om det är också rätt. Jag vet inte om flyer skulle ha gått kort. Malvergen kom igen här. Bonello. Ja, det är Bonello. Malvergen och Hannes Aknarsson får ett gått kort i pass. Men han släder att nu får en den distan igång. Klockan säger tjej och trus minuter. Stövan 2-1. Det var Hannes Aknarsson och just var kommit in av Ötlen. Och Link, ja, Jauna är till 2-2, men alltså 60 är allika väl 18-4 tror jag att Valletta hever till Mali och Rote av Ötlen. Det ser ut till att Lukas Sislevic i Lötne spelar som främst Mavertra på 60. Inkast till Valletta ute i Hagrosöjo där vi kastar fram vid Söjlinjerna och så det där Roald Jakobsen som skallar han hinvägen. Och så Hannes Aknarsson. Och han blir helten. Och så må det man. Alltså kommer vi någon golden korsning här till Valletta. Och det är Jaron Eisner. Nummer 23. Claudio Pani. Han är med välja. Sett gång. Då i B36. Lie. Inskifte Hannes Aknarsson. Ett frukslåt. Och på alla matar. Vi har alltid han nästan kom upp under linjen. Att spela av Sistevich. Och det är mer eller mindre om en 4-4-2 i lötene. Och... ja, han är ägstna finnkje på 60 och Asgårdnar av Akna som nu välja Heppa Ali Jassar, frispart på 60. Roald och Littran igen mot Brostein och där hävande i backlinna så kommer han i fyra. Han är saknar så till Admar Fero skjuter, räcker han en Chavaletta och så får han ut ur Brostein och så saxa sparska där han långa väck. Och förvinner han den till Maltesar med Afist, sparskan igen och på 60 i hållna. Andreas Eriksen vinner hantan och så är det Roald Jakobsen finner han av villägaren. Nej, det är inte Tamon Valletta som får han. Där har han ute i högre serien. Där kan ge på 60-talen. Jonathan skallar han långkrod i högre och attor till. Jonathan, gott spel från Valletta nu. Närska sprossar han köp 60 och så kicksar där från Brasilien. Och sedan vattnet av. Där ringkast till på 6-3-2. Tryck vid Askham ska täcka till han. Valletta tar han och just konsekvent och visst. Där sandar uppe vid trim och mannen så på 60 inte kan täcka det stort. Ainer tror mot rätt så man i lagt in 2-1 till B36 mot Valletta. Här kommer ner mot mine men Romeo skallar han retur och han ändrar ner vid B60 Brottstein här är Andreas Eriksen Hevran.
og så hadde jeg takk for øynene at det var veldig til her feriene og i spelen, og vi at ta der Drea Dian som prøver å finne Sislevic, og så må der sparskene det av. Ut av Vettelnån, og det blir innkast ved Brottstad i marsje til Valletta, ut i vinst og så gjør det på 6-3 Skrillnån. Ta i ferier av spelen og tja på 6-3, så kom der vel og virkelig høyte seg i maltesiske verden, og hun ikke mer bedre enn Asbest. Så på alltid litt inn og i Brottstad, gjør han lagt Nestrå, og hva skal der han er med etter vi så innom Alnån. Ser han der vi her, på 6-3 økte til Trojait. Inlägg från Alex Mellemgård, han står nere vid Sjölin under på 60-skullen. Gott inlägg från honom. Högnestroj var kommit in i Brottstagen. Färhötte jag och helt igen fick kanske en halv och annan meter vid Sjölinare och Stånsjöne. Bonello teker massparsen 9-an på 60-skullen. Roaldor författar han ner till Högnestroj till Sislevic. Att till Roald, Roaldor till Hannes Torlofsson som är inne i Myrinsson. Långt fram till Sislevic. Sislevic reker vid balten och sen drar det vinst och Reinsson spelar ner. Han saknar sån, han är ofer. Han är över balten nere vid backlinna. Finner han att gravilläga ner. Ja, han finner han och Stolov som sörrar. Hotmar Fyr som skjuter och han räkar och en Valletta spelare. Balten fyr till av. Hotmar spars till för 6-3-2. Och det blir ett fantastiskt inskift. Han kör vår Kajtran Hannes Aknarsson. Schulte spelare. Torra bjöa av och just det som vi saknar här i Sättna Hållajtje och attrerar på spel här. Hotna spark till på 6-3. Roaldo Jakobsen för att täcka den. Täckta flatten. Och kvar så. Därför spelar de kort. Lanske brott spark. Men då att Roald. Han rönnar på Joel. Och vi vet inte om han får ett nytt Hotna spark. Eller graverar. Han hever den helt ner i backlinna. Skärmar bulten ut. Och så dömde Omar en malspark till Valletta. Och så omringar. Eller så gänga tar efter estiska domaren. Och källan ut för ett kvart. Valletta spelar det. Men lägga mig inte, det är malspark till Valletta. Ein Wolf Jersch, Nutte Farner, 2-1 till B6-3-2, 2-2 sammanlagt. B6-3 ska ha ett mål av träd om där skulle komma och göra det. Timor malspark från Bonello, 9-a B6-3-hållna. Här Timor, Jonas Tornes, skallar den innan från Valletta-hållna. B6-3-hållna vinnan, Sislevic. Och man har vinst till Alex Mellemgård som så sitter fyra. Långt fram till Hannes Aknarsson. Helt bra balten, långt rattor till Tarlafsson. Och tyvärr Elvinsson kicksar, han räkar av Romeo. Maltese har redan spelat sig ur Trusno med 16-åren vinnan. Här var Mittlemina och 16-metren Hannes Torlefsson. Och han hever Jonas Tornes vid Jodi Höckros över hans sparskar om kott. Hannes Torlefsson, fryspark till B6-3-2 Mittlen. Så att det är mest som just Mittlemina och 16-metren. Ja, det är ett vet och längt ut till att tjota att langa. Jag vet inte om han hever till Lömmes Rövald Jakobsen. Han kan ta samma röjna. Och så kunde jag välja att fylla sig upp på retoren. Sucha Grady Hunter, han är utskott här från fyr. Han är nästan skår här från fyr, men det är ulliga läggt ut. Alex Mellemgård, då är nästan att täcka frispark. Sucha om tar välja att lytta in, eller om tar välja att tjota beinlöst på målet. Valletta ställa Sucha Mans i muren. 6000 neck för knian. Så för Alex Mellemgård till balten. Domar har brukslag kajeran. Han vill dra lite in i brottstagen. Han skallar ut ur att brottstagen. Jonas Tornes skallar han nian mot brottstagen. Romeo utfra till brottstagen. Brövinner hentan. Jonas Tornes hever han ut i högre suj. Och så vill han tackla. Go tackling här från Valletta och tack om färre sätter en kontra igång till nummer 8 Santiago sätter fyra till mål mot Andreas Eriksen finner han villägare och till Luka vi att nummer 12 och briffa färre och borsjur här men Alex Mellengård kommer borsjur så kan vi 60 att sätta fyra och där Lechoy skulle få kanske fler spelare nyan här bak upp Sislevic hever han ut i vinster så ju under på 60 till skolan Dreker så inne vattlar vi någon Lanker inne mot mig inne till Mellengård han väntar och så får han kort fryspart till på 60 till just det och Falcone. Det kan väl vara att jag alltid öppnar för möjliga för att få ett kortkort tror jag att Uisen här körde all upp nu tja Valletta här sätter den här tacklingen in här igen. Bära raktiga man och Valletta fick fyra månader och här kommer det här goda kortet till öppnar färre och till halvdiga här snir vid läge. Fruispart till på 60 kanske 1 meter, 2, 3, långt rattrigen där hette Janen nästan och i samma stöv och annars.
Hesa fer öllum fer nú lekkja út til afær at shot på mål, og då ska man vera super optimist om man gjør det, men der kom det så litt an inn mot Brottsteinen. Og er sånn at trutje man skal bare noen til, er halvdige åne i Jota, og det er så mye lengt i Jota. Nå tveir, Sislevic og Roald Jakobsen. Og her er Hurtur Askam og Atmar Fer og Høgne Estrøy, hver kom den igjen til Brottsteinen marsje. Han står løpsen nesten, og spiller den til Høgne Estrøy, og tar inn til en kompetensjon, og kikser Høgne Estrøy. Det tas in att mot Brostein och för räkar en cha Valletta och hotna spark till B36. Hotna spark till B36. Ekkor styr efter Adesnon och tar skulle ha ett mål att ta och då skulle vi göra det här ju 8-2-1 men Valletta häver ett mål ut av Valletta. Bye me very under kommer ner och i Brostein cha Valletta. Andreas Eriksson och Hörder Askam. Och man fair ur resten här. Kan 5-6 kvitter. Och Jimran och Jimmy Valen. Och så får han spela om kort, men domaren dömer inte brottspark. Bollen ska placeras alla vägen i rum och tar vi inkast till Valletta. Och det här för Ian Asoparti, vänsterbacken, tjatt han att tagga det här nere vid Hötna Fletchen. Kastar bollen ner mot Jakron, men det är Otmar Ferre som för Fjadranon och Sislevic till Hannes Aknarsson. Stått ju fram till Roald Jakobsen och så missar han bollen. Valletta kan föra hiva in där i änden. Jag öknar i halvår röjna att sätta ett shot all up i gång. Men där tårar inte ut när jag föra nian vid sådana konfälter som det annars har gjort till hinne. Shot all up nu, så en god till knallbollter här. Ut och i högre sry, och här är en vandamidsspelare, Jonathan, Brasilien med övren. Kommer in och i på 16 brottsen. Ein mot ein, skjuter flatt och Astonchina! Astonchina, och här är det vi. Hata hei outjust distan samalagt Brasilien Marin Jonathan Urspuskon utan att vi askar med negra möjliga men Astonchen har ut att vi spelar var lätt att hevra den så kommer det Roman i Jötnen ut i högre suja och där runt och har på skulden nu vi har jag har jag alltid att det är du känns inte kvar där ju att han är saknar från som efter en var lätt att spela och spela långt rätter för oss har lite nya mot upp i 62 Brottsteinen vi ska lave in upp i 60 Brottsteinen här kommer Andreas Eriksson och han sparskar han där och det blir inkast till Valletta. Men här vi är sera när vi att ta Jonas 2-2 och det är mest att det var 3-2 sammanlagt. Och så skulle det bli 60 fram att köta två mål och det blir Ulja Torfors och nu är det bara 13 mot rätt det av Vanja Lagtöjt. Baltar kastar in då i B60 på sig. Här är Otmar Ferre och i halvtid han färg Sherman och det och den blir målspart till B60. Alltid att Malteser för att Gerard Svina först och utköpning tar vi så inte än till spel i färg gång på 60 vi hävrar och Ekna i halvån hörde Raskam till Andreas Eriksson. Andreas om man i högre till Jonas Tornes. Atter till Andreas Eriksson. In mot min, ett lott mer färre. Framvisa Ekna i halvån som in i myring till min nu. Så sen tror man nu, ja, sista vi släder färre med till beinne. Fixt av honom. Så kommer Alex Mellemgård rekande. Littran in och i brottsdagen. Och för Sörjtjena grannar balten. Ja, Högne Eströ kommer så till sist efter honom. Och så vill balten sparskar det av. Inkast till B60. Det här högre så är ju inte så längt från Hotna Fletchnon och här kommer så första utskiftningen tja Valletta i halvdelen till Malano Santiago och vi ska ut. Och jag halvdelen att han vi vill ja. Vi vill inte att Sucha att han ska ut för jag får några sekunder att träta genka. Så har han funnit det att jag halvdelen att han sata den här vägen och domaren räcker han av till någon. Alltså Bremma för ut, han är inte finns några rekord. Och så är det här för kommer in. 60, det hever annars tvär fram här i Gärna Träd, sitt Anja Bönchnen, Sebastian Pinkel och Jekvan Kjell Nolsson. Ja, in kommer nummer 1 och 20. Han är inte skrasat, tror jag, snöjt omar sig något så. Jag får tjock hos Johanna ett. En gast kommer här fram 60, det här kommer in och i Brastajen och Atmar Fer ska låta den första och här kommer in i 5 metern och till er Henry Bonello som loftar bara någon. Fast det är så sparkar över nian i Myrinchen och tar jag Valletta här man nu och lite så om man mot hon i högre sujo. Här är Alex Mellemgård att till Trygg Vaskam som sparkar första för nian av Valletta hållna och Valletta förresten ut och så blir det inkast till Valletta och så stannar på 60 var ni klar vid utskiftning. Jag vet inte om det kommer på en vägen eller om
Här är det spelet Genka. Jo, spelet kan gå vidare. Valletta teker inkastet, kastar det fram. Jonathan Hevran, finnande gravillagare. Nej, här kommer Rökne Esteroy. Oman till Hörd Askam. Hörde på så en länga bult. Röjna sända Hannes Aknar från Asten. Vi fotlar det för. Balten till Oman mot det på 6 sekunder. Och han är aggressiv. Och så är det här kvar. Helt i kvar. Jon Damaren dömer. Inte först bara till Läkran. Kanske varit där. Luka går om hatta. Valletta höjer balten. Röjna kommer in på 6 sekunder. Hållna på 6 sekunder. Aggressiv. Röjna får färdas med balten. Men väl spalt till Valletta. Spelar sig bort ur Trusnon. Och så kommer där. Där har plats. Där Narskas på 6 sekunder. Brottsteinon. Littar så väl in och i Brottstein. Och här väl lyckas vi. Ja, det är Jonathan. Jana är till 2-2. Han är inte över. Värre än några centimeter hackre så. Han kommer skalla handa balten i målet. Men Chambers är upp till den. Och så är balten skalla över. Och pom och målspart. På 6-2 är Chambers och utskiftar inte än. Hannes Tollefsson ska ut och inkämmer Sebastian Pinkel. Touchen mot rätt är vanlig. Läggt och inne. På 6-2 ska det ha ett mål att säga. Och där ska det spela sig. Vad gör det? Malsparts tid har stått ut Andreas Eriksson. Det var lätt att han har droppat att Lecce trutsar här framme nu. Backa där här var Neck, Falk Atria, Eknar i halva. Och så lyttade han igenom att det är Hannes Aknarsson till er. Ja, det är nästan han som vi lötande till honom nästan ska komma fram. Neck var förlankad av en ung man, men han nu väljer sig fel. Och på 60 spelade sedan han kom in. Skår jag ästen Malet till 2-2. Eller till 2-1, orsaka. Sammanlagt 2-2. Jag ser möjligheten för det här mot en valspark till Valletta. Därför är Henry Bonello att äga. Och han ska han sätta den drallar till han hever. Är gott kast. Och Maltesar har balten stått in i AP 60-hållande. Spelar sig så Laroina spelar sig långt fram. Men här kommer Alex Mellengård sparska balten i tol. Och han räkar, finner Hannes Aknarsson. Så kommer han om mot Brossainon. Han finner Pinkel. Och så skjuter han! Och han räkar nästa bänta Henry Bonello som är finner och hälter balten om. Väl spalt på 60-hållande. Och Drancher Iva står vid Hesseferien och tog i ballförläggaren om Esmundsjönävren Hannes Aknarsson häver så fyrer han åttan Iva att täljas med den där fisk då ett vi tar på 6-3 och vi framtog in och tar matt i Lankeverier. Det är väl nästan det görs som att det styr jag men det är ganska mest tur att det har haft en ekva skyar men Iva att det är väl rikt tja vänjare någon egen klackstein att släppa undan att sedan med den där fisk då ett vi häver och vill jag lägga på Bjoa och i alla spelarna och godspelare. För 60 du har bulten och äknar i halvå. Spelar någon. Nej, så missade bulten. Tar kan vara lätt att komma till den. Så kommer det sätta en kontra igång. Tar i tvär mot Tvajmon i löten faktiskt. Det vandrar mig inte. Aguirre kommer in i Brostein. Utgör vinst och så gör Narskas backlinn. Spelar in nu fyra. Och att ända vi har Otmar Ferre och förfäder honom. Otmar Ferre behöver han. Spelar han stått till Roald Jakobsen. Så var här som vant den av. Sjövande skulder ska hemma lia. Eisen nu satsa till Meira. Och till Jevs och Evo applås till några kontramöjläggar. Hannes Aknarsson nu utgör högre så gör behöver han. Esafir missar han bulten och det är nummer 23 och Pani som sparskar han igen på 60-hållna. Jonas Tornes vinner han. Lira fötterna till Roald Jakobsen som så sparskar han. Och en till Valletta match med Atra Roald och det blir inkast till Valletta. Shame något rätt i det och vann ju Lightoyne. Och Valletta hever inkast. Där kastar han ner vid Sojlinne och här kommer Jonas Farnes och en luftest där och den där vi bara ska lära det av. Och på 60 för inkastet, näkar med sig från Milinne. Vi kastar in till Altmar Ferre och ny Mirinchnon. Så kom 60 till byggat all upp här. Man spelar väl om man då i vinst och så gör. Här kommer Alex Mellengård rätt som har balten för att länkt och där blir inkast till Valletta. Och där vill dra low först. Romeo, så täcker han den. Igen till Jonathan som skallar annars inte vågare. Och Atmar Ferre skallar han där och lyfter inkast till Valletta. Och där vill efter Romeo, vi ska täcka den. Ja, så Jack Schmeier så ser de här nu mot deras tagget tillsammans och så kommer inkastet från honom. Balte för det och tar vi inkast till P6-13.
Det är teacher Andreas Eriksen hemma. Vi är ju Brottsliga Mark och man är högt till Jonas Arnäs, åter till Andreas. Till Hurt Askam och man är vinster till Alex Mellengård här framme i Säknar i halva. Man får mera tempo och bulten i halvt igen om där skulle höta Valletta. Bulten sätter man nu i högt och här kommer nummer 3, alltså Party i mittlen inkast till P6-Tödvå. Jonas Arnäs kastar en atter till Roald Jakobsen. Bulten i rum, halvt i rum till Alex Mellengård. Han sätter några meter in i Valletta hållet till vinst och så gör. Rönnar finna Pinkel, men där kan Valletta komma till en sparskan igen av 60-hållna. Här bär jag hört Raskam. Det är kring Valletta nu har allt för att atter ta i 60-hållna bulten. Så där kommer trilla alla där inom där hoa att vi väger det, men det får då inte Malvi. Jonas Tornes ser vi ner ut i högre suja. Atter till Andreas Eriksen. Han spelar rum till hört Askam hiv med vägen. Tar in äga från min linje. Och så tar Jelvin Sjån ska ned till Sysslevis. Så kommer Jonathan i mittlen och så kommer det sätta en kontra igång. Och Jonathan för en atter. Vi kommer in upp 60-hållna och så kommer Otmar Fjärre väl i mittlen. Färfalt ner honom. Till Sysslevis. Atter till Otmar Fjärre. 60-hållna ökner halva. Sysslevis över han. Till Roald Jakobsen som nu kommer in av Valletta-hållna. Och sen så är det knallbalt ut i vinstra så gör kvar här. Här är Alex Mellengård, men det är Romeo som vinner han. Och bulten över helt inne. Jonathan på 65 inte etablerat. Det är Truste som där kärna välja här mot ända någon. Älvringarna är inte någon nejvar och inte någon tempo av bulten. Och så är frysbark här mot Jonathan. Och här är hon absolut inte, men han vill köra det lite kända. Här vill jag ha två inna genka. Fick ett lojt sko på. Ja, så blir domaren där kom in att hitcha på han, men ja, allt är han. Man har rutt ner av domaren i början. Rass ihop. Kaffir över ett rövan jag lagt in här till er 6 och fors och en halv minut i fjärden. Stövan sammanlagt 2-2 mittlen på 6 och 3 Valletta. 2-1 till Kundadale. Hanna Starlafsson lägger i B6-stöd via 8 i 4 Hållager, så Jauna i Falkone, 8-1 i Hållagern och i 17 Hållager skorar Hannes Agnarsson till 2-1. Frispark till Valletta och så lags ut om vi får spela igång datter. Jo, det får vi. Romeo täckte, spelar balten i Rom i vänstra sida. Är det Aguirre, långt efter till Assoparti. Pinkel kommer i mittlen, Höckne Estro i Färansson. Långt efter till Jonas Tornes. Provar att sända Pinkel nästa, men Assoparti är uppe i skallar. Det kommer Lafler upp vid någon, Höckne Estro i Färhändabulten. Och först så hör du Askam. Det finns till Alex Mellengård på 60-bulten och Ekner i halva. Efter till hör du Askam. Nu är Valletta kom den här upp att trysta där med 65 spatser på skjortor. Andreas Eriksen igen till Otmar Ferre. Han prövar så en liten halvplats, men han är inte någon god restbaltren. Och att ända via Romeo tecknar han vid Brinkene ny till Malvejan Bonello. Ett nästa inte halvt i att etablera till trysta som på 60-barnen fick nu vilja lättja av maltesiska malen. Det är då Elvingarna inte någon nejvar i lötene. Och så blir det en utskiftning här på 60 och skiftar ut. Ut för Alex Mellengård, Inchim och Peter Pedersen. Spelar för igång, tar tagga inkastning igen vid Sojlinne. Sen är med och rinner halta på han, men så kommer Andreas Eriksen och sparkar bulten ut av. Och tar vi rör inkast till Valletta. Det är Tietje, går fram till mannen som kom in som inte var domarskillen, så jag vet inte hur han heter. Så prövar på 6 och sedan kan tre gånger. Sparskar någon mot Vindström och bulten för att ut. Och tar vi en kast till Valletta. Det är runt på 6 till skillnad. Romeo kastar ner mot Mine. Och där vinner den bulten här. Och så kommer det att sätta ett alldeles gång till Valletta. Vi har fått lära fler kommentar här. Bulten om han i vinstra till Aguirre, sparskar alltså in och i B6-bollslagen. Men här är Andreas Eriksen, gott med i spelskadan, han åter till Tryggva Askam. Nej, men åter rätt det, han vann ju lagt in nu. Han lägger framför fötterna och Andreas Eriksen.
Helt anta 5-6 besekstet var oppi av Maltesisk kjolen og boi etter enda bolter, ikke med lenge bolter. Men jeg halte ikke at hatt er Lidslund til at skapa nekka tja besekstet var, tror jeg at jeg har sneffer ut til besekstet var vinna, men skal han så ut til innkast. Få ikke etablera et, jeg har ikke haft et veldig avlopp her skiler vi jo inn i langre tog, og her kan så var lett affære i kontra, her er Trutcher imot Tveimon, kan mølja sitta britsen i rig her, her kommer Aguirre, om man kommer inn i brottstegen, vi takler over for en kort, men ikke frysparsk. Så kan vi 60 til å fære himmelen. Høkne Estrøy reker inn av Valletta halvene. Røy spyr etter en vispiller. Han finner så Otmar Fære. Otmar sentral om han i venstre. Her er Lukas Sislevic. En mot en. Han kommer inn i brottstegen. Hva så? Raskas backlinde. Og så vil han takle over. Og tar vinda i snøbøltene av noen. Sparker han langt ned igjen. Og her bærer på 60 til å være i tegge mot. Det stender så skutfullt av falsen nere ved maltesiske brottstegen. Bølter vi letter inn der. Här har stora med Arjen Taimon, Romeo som skallar här i tor, han fyrer i vinstro. Jonas Arnes ser han helt nere vid backlinna. Där får han det av honom, där sparskar han, nej där finner han villagare. Och så är det om att spela sig utrustning, nej Jonas kommer efter och vinner han. Vi slandar fram vid snäck, vi spelar här inne i brottsteinen och böjer i bulten. Vi kämpa fram Trias Eriksen och det är till Sislevic och så, nej så fär han inte fädra bulten. Han är annars där, han är hampliga gåare stöv och inte till att skåra härifrån, men ja ja. Jag har tagit klockan att spela en trav och Malta inte för fäder. Jag har tagit om han har lagt 4 minuter av träd. Om jag hörde rätt. Det är 4 minuter är farlig gångt. Inkast till Valletta. Vi tar högre och syr. Och det här var där DJ och så Larska Stöver. Jag kom in upp 60 hållet med 60 hållet. Den balten är där med honom. Valder Jakobsen hävrar han. Och så är det till Pinkel ute i vänstra sidan. Långt åter till Roa som ständer av milinne. Och så är det till Kvartier han. Han sänder en länka på att nio mot Brottsajnen här. Åtmar Fere som skallar nio fyra nästan i fötterna. Hannes Aknarsson där kom mittlen. Svarska på att nio. Inkastet 60 till stått in i Maltesers Kjolne. Och så skulle det här skifta ut. Maltesar ut för nummer 25. Leandro Aguirre. Och han... Nästan gånger av att någon ska tacka domaren och vännen och allt det här vi kan få att tryna genka. Och det är en löje att ta sig domaren. Domaren hickar sig en gång efter och mer när han spasserar ut att det här inte få att spela den tjata grabb att någon men frivet vi. Islander skrivna fallt upp vid brottsdag i matchen och Baltar kastar att Andreas Eriksson så ska han komma med en längre bulten när jag spelar till Jonas Tornes. Någon ser ut som han kan komma med en gång inledning. Ja, det får inte inlägg från någon som in i brottsdagen. Han ska lära sig ut från och så är det att du är Reje som får fjärta honom. Tar sparskan igen på 60-talarna. Andreas Eriksson ständer vid honom. Skulle jag bara spatta honom till Roald Jakobsen kanske. Men det känns ytterligare att prova själv och lyfta ner honom. Det är Romeo som får fjärta honom ut i högre sojo. Sparskar bulten nätt ner på 60-talarna. Här bara en mot en till Andreas Eriksson som vinner han. Men tar får fjärta till nästa bulten. Så fredag är vi fyr ute i högre sojo, helst om man är mot i hotna fletchen. Det är så att stäcka av ute vid sojlinna och vinna på 60 och handaballt. Ja, det gör det där. Roald Jakobsen hever han, reker vi inom, kommer in och håller till Malta. Och så Sebastian Pinkel ute i vinstro, lyckar vi genomför ballen in i brottslagen. Han vill tackla våra vänner och han får det av hotna spark till på 63. Men nu kommer det skämma, bläga allt som är i kvitton tröttsjön. Inn igjen brottstegen, og det skjer der reisende, en tar en i Svarstund, trykker vi Askam, kommer ned igjen i brottstegen, tja Valletta på 60 malvergen, der Lukas Sislevic stender utenfor, og jeg er anker skal samle opp, han og nummer 90, tja hinner stender utenfor med fot, så for hatt noen spørsmål kommer, dette nå være godt, det er det som så, ikke vil han føre svogjere, og hva som får det skuldet, trykker vi Askam, han vil takle over, og så er det til Malta kan føre himmelen, og så kommer Hannes Aknarsson og takler han der, og reker han en av en, og gjerne skjer han til innkast til på 60, der skjer det kjøtt av nå, der skjer det helt kjøtt av, Jonas Tornes, for jeg kastet det, han kan tveite han inn i Brostein nå, men ro, nei, han vil ha kastet han til Andreas Eriksen, som så skal komme vi inn, det ikke, til atter til Jonas Tornes. Och så kommer inlägget från honom och tar för skalla och han får tur att det brottslar någon och man måste backlinne och så sparskar där han himma högt och kvätt. Bulten för ut, nytt inkast till P60. Det här nej vad vi det här står efter. Det är ganska in i den sista sekunden. Jonas Arnes kastar han in och i maltesiska brottslar igen och kvätt. Han färdas efter och fram. Bra sparskar ur brottslar någon, nytt inkast till P60 under P63 och skuld någon. Roald Jakobsen teker till att ge in och kött det av. Han är Sislevic vid, Sislevic färran här.
Sanda Neck för man som börjar träna bort jag kommer in i 16 meter så kommer han in i 16 meter och över skallar och för på målet. Han för på målet Maspar till Valletta och jag vant att hata väl. Det sista och i det. Att det är helst sista mål legend så för 62. Malvarian Bonello. För helst det var så här goda stunder till att det är. Och det gör jag nästan. Och så med det Bruxlar Romer Tarajev. Domaren ur Estland. På 6-3 vi har vunnit 2-1 och Valletta. Men det är inte nog. Du har haft fyra destin och utavöttel 1-0. Och det här märker att det var Valletta som vi får göra sammanlagt enda destin 2-2. Men Valletta får vi göra via sin här malen som där har skått utavöttel här i Kundadal. Hannes Tarlofsson lever 68-1-0. Det var Tullja i fyrhållandet. Falkon i Jauna i tar näga mer än 20 minuter var det färner. Och så var 1-1 och så skorar Johannes Agnarsson som blev inskiftet där till 2-1. Jag vet inte om Luka kan lägga ett lä och så kommer jag efter här vid en här samråd.